God morgon internet, eller egentligen då god förmiddag eftersom jag är lite försenad idag, ber om ursäkt för det. Idag ska en sak idag handla om rymden, om en satellit som har varit försvunnen och hittats igen. Och även om du inte är intresserad av det som händer där uppe på satelliter och sånt, så häng kvar ändå för att den här berättelsen den innehåller allt och framförallt tre grymma lärdomar tycker jag. Backstory då, 2000 så skickade NASA upp en satellit som skulle lära oss mer om jordens magnetiska fält och så här. Och den gjorde sitt jobb i 2 år, huvudmission, fantastisk upptäckt. Jag tror det var någonstans runt 45-50 helt nya vetenskapliga upptäckter man gjorde baserat på den här lilla satelliten som heter Image. Och sen så fanns det ett extended mission som man kickade igång precis som vanligt. Så nu har den levererat det den ska, nu tar vi nästa steg då med den här satelliten. Men helt plötsligt 2005 efter att ha varit igång då i 5 år så tappade man all kontakt med den. Helt plötsligt så bara dog satelliten, upplevdes det som. Och man försökte starta om den och man jobbade i 2 år med det här och det fanns speciella så atmosfäriska tillfällen där man hoppades att nu skulle vi kunna väcka den igen. Och man verkligen slet och kämpade för att försöka få liv i den här lilla satelliten. Men ingenting misslyckades. Så 2007 så dödförklarades den, eller egentligen 2005, men det fanns hopp om att man skulle väcka den 2007. Men satelliten lekmanstermer, den dödförklarades. Och det skrevs en omfattande rapport om det här, 46 sidor. Jag har läst varenda sida i natt. Det är underbar läsning, ska jag återkomma till det. Men i alla fall, man dödförklarade satelliten och så glömde man väl bort det lite grann. Och nu 12 år senare så är det en amatörastronom, han heter Scott Tilley, han sitter i Kanada och har varit så fascinerad av rymden hela sitt liv. Och just nu så satt han och spanade efter en annan sån här lite elusiv satellit, en förmodad spionsatellit som sköts upp av SpaceX här för ett par veckor sedan. I alla fall, han satt där och spanade och så upptäckte han en satellit som han inte var säker på vad det var för någonting först. Och så försökte han klura lite grann och kom fram till att det förmodligen kanske var Image han hade hittat. Så hade börjat sända igen. Så kan ni tänka er den här lilla satelliten som har farit omkring där uppe i alla år och alla har trott att den var död och sånt. Och på något magiskt sätt som man nu försöker reda ut det, så har den helt plötsligt återuppstått och börjat sända data igen. Och Scott Tilley sa liksom, var ska jag ta vägen med den här informationen? Så han började twittra och blogga om det. Och så hittade NASA det. Och nu har de lagt ett par dagar här på att försöka analysera det här och kan konstatera att jo då, det är Image. Det är den här satelliten man har hittat igen. NASA har jättebekymmer här nu för att nu vill man ju naturligtvis ta reda på så mycket som möjligt om vad som har hänt med den här satelliten. Hur den kunde vakna igen, vilka data den har samlat på sig. Men under de 12 åren som har gått så har man ju inte haft någon kontakt med satelliten och då har man ju inte uppdaterat mjukvaror i den och sådär. Så att nu har man ett jättelikt tekniskt arv här då som man ska försöka springa i kapp liksom och re-engineera och väcka gamla mjukvaror och datorer till liv för att kunna bearbeta den här datan från satelliten och sådär. Jag tycker det är en sån ljuvlig historia det här på alla plan. Man ser ju bilden av den här lilla satelliten som far omkring där uppe ensam och dödförklarad. Och så börjar den sända signaler och så NASA upptäcker ingenting. Men så är det en amatörastronom som helt plötsligt fångar upp den så här. Och jag tycker vi kan lära mycket av den här historien. Jag tänker så här, en lärdom är ju naturligtvis att alltid se till att tänka på den här kraften utifrån. Alltså att det kan finnas någon där ute som kan hjälpa dig med någonting utan att du är medveten om ens att du behövde hjälp kanske. Och genom att NASA då lyssnar i sina digitala kanaler och är väldigt aktiva där så var det ju lätt för Scott Tilley att få kontakt med dem. Jag kan tänka mig att om man backar bandet 20 år tillbaka i tiden när han skulle försöka hitta någon NASA-kontakt i telefonkatalogen och ringa dem och sådär. Det hade varit mycket besvärligare. Så att ta vara på kraften utifrån genom att lyssna på vad folk pratar om där ute. Det andra som vi kan lära av tror jag, det är det här med lessons learned. Alltså det här underbara dokumentet som jag låg och läste i natt, den här pdfen, där är bland annat ett långt kapitel om 4 stycken lessons learned. Alltså vad har man lärt sig av den här händelsen, det här failure då när den stängde ner så här. Vad har man lärt sig? Och det här sättet att på ett aktivt och strukturerat sätt försöka lära av misstag, det är så otroligt viktigt tror jag. Den tredje lärdomen är kanske att se till att hålla sin mjukvara uppdaterad så att man inte hamnar med det här tekniska arvet som NASA har hamnat med här nu.
Ja, jag tycker det är en fin historia och jag rekommenderar er att googla lite grann. Men ni kan googla på Image NASA Satellite så kommer ni att hitta den. Ja, men det var dagens en sak idag och idag är det fredag så idag säger vi extra mycket tack till de goa vännerna på Bredband2 som hjälper till att göra det här möjligt och hjälper till att se till att vi får spridning på det här materialet så att fler kan vara med och diskutera. Den här veckan som har gått har vi haft ett gäng jättefina diskussioner tycker jag. Det har pratats om upphovsrätt och allt möjligt. Sjukt spännande. Så tack så jättemycket till Bredband2 för att ni hjälper till och tack så jättemycket till alla er som är engagerade och kommenterar och delar och likar och har er. Ni ska veta hur mycket du uppskattar så hur otroligt mycket jag lär mig varje vecka vi kör en sak idag. Nu håller vi lite helg och så ses vi på måndag igen.